Torkel satt och tänkte på vad han nu skulle ta sig till när klassens tjocka tjej Doris plötsligt stod framför honom. Vet du vad, Torkel? Du ska inte bry dig om dem. De är bara jätteavundsjuka bara. Doris? Torkel hade aldrig pratat med Doris. Han hade liksom aldrig lagt märke till henne. Hon fanns där bara. Vad är det? Det är bara ett brev, men du behöver inte läsa det nu. Jo, men det är så att... Kolla! Fläskdoris och kärringen är kära i varann! Och kolla, Torkel har grinat. Ja, det är tur att han har sin fest med Fläskdoris. De är kära. Ja, tänk om vi är det då. Ni är bara himla avundsjuka. Hej, fy fan för fläsk. Torkel, så du är kär i Doris, eller? Torkel hade mest lust att käfta emot och hjälpa Doris som hon försökte hjälpa honom. Men istället gjorde Torkel det som han tyvärr ibland gör när man blir uppträngd i ett hörn. Han passar bollen vidare. Nej, jag skulle inte kunna vara kär i en sån där fet ko. Och mer behövdes det faktiskt inte för att Sten och Saki skulle glömma allt om Torkel. Och kastas över stackars Doris. Ja, just det, fet ko! Fläskis som en val! Späckhuggare! Stora gråsen! Fläskis! Var ska du någonstans där, fläsk Doris? Hoppsan, akta dig! Oj, vilken smäll det blev, va? Torkel var helt förlamad av rädsla. Men ändå hörde han sig själv säga... Ja, man får liksom hoppas att ingen fick den här feta kon i huvudet. Fy fan, du är så jävla grym, Torkel. Han liksom bara sa det bara. Han är helt sjuk i huvudet. Hurra för Torkel!